Var är vi? På väg till Munnar. Var vi är vet jag inte. Men uppe i bergen. Så är det någon skillnad på luft? Ja, det är ungefär en perfekt klimat. Skulle man kunna säga. 25 grader. Eller hur? Bara bli frisk. Så vi hittat fik uppe på en klippfäll. Sval luft. Här är Anish. Hej. Säg hej till publiken. Och jävla schyssta berg alltså. Det var lite disigt. Gav några apor lite godis på vägen hit. Sitter upp och väntar. Det här är då själva kaféet. Tydligen så gör de inte bara te på Munnar utan även choklad. Det ska vi givetvis ta en koll på. Kolla utsikten. Oj, oj, oj. Nere i Chiraj är det 30 grader minst. Här uppe tror jag är 22 eller 23. Riktigt skönt. Jag vet inte om det syns. Jo, det gör det. Kolla överhänget på den där klippan där borta. Där ska man vara.